Jag tänkte på hur du tänkte inför valet. Safest hade ju varit det valet. Att ta Yvonne och Yvonne tar, vet du, Gudrun. Klart jag tänkt på valet jag ska göra om första kämpen. Jag tror att jag kommer välja för gruppens bästa och för mitt bästa också. Jag tror ingen kommer bli ledsen om någon av de tjejerna åker ut. Eller hur? Nej, precis. Och hon är också speciell. Min största taktik är ju att få med mig alla bakom min rygg. Att alla ska tycka att det var bra att få ut den här personen. Följ efter magkänslan, men det lättaste är om... Som jag sa, om du, jag, Camilla håller ihop. Och sen så får vi se vad som händer liksom längre fram. Gynnar jag gruppen så kommer ju de gynna mig förhoppningsvis. Ja, jag vet. Nej, fan, jag kommer ta i ord, tror jag. Nej, vi får se. Vi får se. Ja, snubbe eller kille. Snubbe kille, tjej eller kille. Jag har inte helt bestämt mig än riktigt. Det står mellan två personer. Så vi får se. Jag måste ta en funderare här nu och komma fram till vem det ska bli.